God morgon på er och välkomna till en ny vlogg. Klockan är 11:30 så jag vet inte om jag ska säga god morgon. Jag skulle sagt god dag, men det låter lite konstigt. God dag och välkomna till min vlogg. Like, no, thank you. I den här vloggen händer det mycket roliga saker. Jag ska vara mycket med vänner, vi har mycket att göra ändå. För att imorgon så skulle vi ha ett litet Halloween-party som förra året, fast den här gången så blir det med en sleepover. Så. Och nu är Mira här, för vi ska göra våra läppglans och läppskrubb. Ska vi göra? Åh! Fan! Så, nu har vi satt upp vårt hår och tvättat händerna. Nu ska jag fan de här handskarna på. Fan. Ska vi inte filma på TikTok typ? Jo, men har du din modell? Jag kan filma. Men det är du som inloggar på vårt konto. Det känns som en sån här tandläkare när de kräver munnen så här. Vi får ändå ganska mycket nu, eller? Det är bra. Om ni har missat det här så kan ni gå in och följa oss på Instagram. Och TikTok. Och i beskrivningen där nere så finns, där står det även vårt namn till Instagram och TikTok. Och vår hemsida länkar där och vår mail som alltid. Okej, så att nu så ska vi så här, alla de här ska liksom läggas i varmt vatten för att försvinner alla bakterier här på dem. Och Mira gör det eftersom hon har handskar på sig. Och som ni ser så är den bara på grad 5 nu. För att den är redan varm. Jag lovar för att vi hade på högsta här. Och det kokar. Vi ska filma det. Ja, det är bara heller. Heller. Jag filmar det heller. Ja, gör det. Ja, men det gör ingen sin. Vi kan göra det sista där. Ja. Jag tar det sen. Jag filmar ner heller den här. Snälla, kom igen, jag orkar inte. Ingen, vad fan. Ska vi ha någonting och så här? Ja, vänta, jag kan ta fram det. Jag kan lämna 85 år och så får jag ta fram på. Vill du göra det? Nej, du kan göra eftersom du önskar. Jag vill titta nu. Nu så håller vi på sprit. Men vänta, har du redan spritat? Ja. Ja, vi har spritat våra handskar nu. Och jag har tvättat min blå kamera och vi har tvättat ytan här. Så att det är bra, bra. Och mobilen också! Och medan vi är här så dricker vi lite aloe vera. Och om ni inte sätter så här en tävling inne på min Instagram så ni kan gå och vara med, tycker jag. Så när vi papptallriken här så ska vi bara börja. Och jag tänker att jag gör en liten speed. Och sen så får ni se liksom resultatet typ eller något. Men om ni vill se liksom exakt hur vi gör så kan ni gå in och titta på TikTok. Okej, det här har vi Cherry Red lipgloss och här har vi vårt Space Gloss. Som ni ser så är det lite lila och lite blått. Som, det ser ut som en rymd, det ser fett snyggt ut. Mm. Och här är det så här rött. Nini. Alltså ofta att det här inte var... Wow. Att det här inte ens... Nu så ska vi göra våra läppskrubb. För vi har gjort våra läppglans, vi ser. Oj. Så här ser den lila ut och så här är den blå, röd heter den. Så ja. Här är alla produkter vi har idag. Som kommer komma ut idag.
Det här är då läppskrum och det här är läppglans. Nu har vi mött upp Alva här, hon är där. Och Mira har typ sprungit till busstationen för att egentligen ska bussen gå nu, men det är ingenting. Jag hann inte dricka upp min aloe vera när vi var så himla koncentrerade. Så att jag gör det nu. Så jag ska dricka den på bussen. Så att ja. Jag hoppas att vi bara inte missar den. Jag kommer ramla. Nu står vi vid Dollar Store. Nu har vi varit inne på Panduro, Inofin, Ica Maxi, Dollar Store. Än om jag missat det. Nej, jag vet fan, men... Nej, Panduro. Ja, Dollar Store. Claes Olsson. Ja, Claes Olsson också. Och vi hittar inte det vi letar efter fortfarande. Så att det känns ju väldigt tråkigt. Men nu så ska vi spinna ett ljud på min mobil för att se om vi ska åka hem direkt eller om vi ska gå till Burger King. Vad blir det nu? Hur länge har vi gjort det här? Ungefär 85 timmar sedan. Jag ser ju fan ont i mina jävla... Burger King. Då går vi till Burger King då. Det jag ville! Nu sitter vi på Burger King för att vi orkar inte gå till McDonald's. Eller Max. Vi ligger 50 mil bort härifrån. Så att... Vi är ju jävla lata. Ja, men Burger King är också gott. Alltså, det funkar. Mm. Jag tror pommes och dip. Det är väldigt bra. För jag ska äta sen när jag kommer hem också. Vad tycker du då? Cheeseburger. Pommes. En hamburgare också. Och fajin cola. Jag är dödshungrig. Och jag är jättekissnödig. Det var liksom... Det är lidandet här. Ja. Nu ska vi äta upp. Mira får smak som allt. Men nu ska vi äta upp. Sen ska vi åka hem. Yes. Så jag vet inte fan vad jag ska göra. Så. Roligt. Vill du ha henne? Nej, du får inte. Det var på Mira då. Mira tog lite cola. Hon tog en halloumiburgare och pommes. Jag smakar lite här med hamburgaren. Lite. Sluta. Men sluta! Nu har vi... Oj. Nu har vi bråttom till bussen igen. Så att den går typ så här om 3 minuter. Och vi är inte där än. Så, men jag tror vi hinner mer än för att vi hinner typ alltid. Nej, men man kan gå här. Så ja. Så när vi kommer hem så kan jag visa vad vi har köpt. Jag kommer eller i bussen, vi får se hur jag gör. Så ja, det blir jättebra. Hejdå. Nu ska jag en hav. Vad har du köpt? Fjuris. Ja, ungefär. Fjuris. Allt det här kostar ungefär 5000 kronor. Så du ska lägga typ så här på bordet? Ja, exakt. Sitta här. Mm. Vad fan har jag gjort med påsen? Like, wow. Oj, vänta. Alla ska ni ha med. Alla. Ja. Men visa i påsen. Visa liksom spöket och det vi köpte. Och så är det vi köpte en. Köpte vi en? Två. Du fick upp den andra också. Oh my, okej, jag ska bara. Okej, vi köpte två såna där. Och spågar. En vanlig Oreo och en double cream. Ja. Någon sån här grej. Du fick upp den. Nej. Mira, vad ska jag visa? Jag kan hålla dig i konsert länge. Oj, vad är det här för någonting, Mira? Oj, Mira, vad är det här? Oh my god, låser den här? Mira! Det är fan inte mitt fel. Vad fan är det här för mitt fel nu? Mira! Okej, håll den här. Titta, vad fint. Så här ser den ut. Det är alltså ett spöke. Och den kan så här lysa i olika färger. Jag ska fixa det. Var det knappen då? Nej. Aj, lägg av. Bara massa din egna batteri kommer jag sparka den här.
Ja, vi tog den som inte lös. Vi måste byta batterier på den, alltså. Det är lugnt, det fixar vi. Allting har en lösning. Två dödskallar. Två stycken dödskallar. En sån här som man kan blåsa upp som vi typ kommer av i ingången eller någonting. Okej. Okay. Blåsa upp, jag menar. Ställa upp. Man kan sätta upp den på typ väggen eller något. Ja, lite aloe vera flaskor här. Oh my god. Vad är det här för någonting nu då, Mira? Vad drar du ut för någonting nu i rockärmen? Var det allt eller? Mm. Nej. Inte? Nej. Nej, det har varit inte. Okay. Två vita choklader. Ja. Ah. Två vita choklad och... två dipper, säger jag. Två dipper och... Vad är det för smaker på dem? French Island och Ranch. Ja. Ah. Och sen... Ah. Milkchoklad. Det var det. Tycker ni att jag ska filma imorgon? Alltså typ såhär... Ja. Ska jag ta med tycker det? Tycker ni? Kyckling, sa du det? Nej, men tycker ni? Ja. Ska jag? Mm. Alltså vi kan typ filma när vi gör i ordning det och... Ja, det är sånt. Ja, och såhär fixa med oss inför vår fest typ. Eller fest. Vår man. Fest sex pers. Nej, det är faktiskt på grund av corona. Ja, corona, tyvärr. Skärp dig! Ja, bara för att du tycker att jag gnager är fett taskig. Se på lite lipscrub på Lisa. Nej, bara för jag. Fan, just det, vi har ju dem hemma. Och sen så. Ja, och Mira band lite pennor typ. Jag slängde mina. Va? Jag tänker så jag kör den när jag kommer hem. Fett nice. Jag skämtar inte ens. Men okej. Okay. En sista. Jag ber. Sista. Ja, för fan är det här? Du stinker som en jävla... Du stinker fan ännu mer. Du stinker som en jävla fisk i mun. Du stinker som en fisk i mun. Aj! Aj, jo, så jävla gnå. Okej, men sista. Och sen, det är så fucking äckligt. Sluta jag köra, seriöst. Det är så jävla vidrigt. Okej, sista nu. Vänta, vi skriker ju på Therese när vi är såhär. Ett, två, tre. Ja, herregud. Nu är jag hemma här. Ska vi se. Vove märker att jag är hemma. Guys, nu är jag hemma och nu så ska jag typ äta lite mer. Jag ska se vad det blir för mat. Och sen efter det, oj! Sen efter det så ska jag... oh my god. Är det chili cheese? Ja, det är sånt här bröd. Åh, fy fan vad gott. Skitgod middag. Nom, nom. Sen så ska jag duscha. Och jag tänkte, varför inte göra en liten skincare rutin. Men först så ska jag bara äta. Guys, det här är sjukaste. Klockan är typ 5:30 kanske. Och det är kolsvart ute. Oh my god. I alla fall, här är min mat. Nom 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 nom. Och nu ska jag titta på Paradise Hotel.
Okej, okay, nu så ska jag då... för imorgon så ska jag på den här grejen och då tänkte jag vara en vampire från The Vampire Diaries. Jag ska vara Rebecca och jag vet inte hur jag ska göra sminkningen fortfarande. Men YOLO, okej. Okay. Jag ska testa göra den nu så att jag vet på ett ungefär hur jag ska göra imorgon. Vi kan få efter... Alltså, det kommer bli jättelång vlogg och det kommer bli jättejobbigt om ni typ ska se exakt hur jag gör. Mamma skulle vilja se någon gång hur jag gör. Så kan jag visa det eller någonting, jag vet inte. Men jag har ju ändå lagt upp två andra sminkningar. Ni kan klicka här så kommer ni till clownen. Och sen så kan ni klicka här om ni vill se The Purge. Ja. Yeah. Men jag ska i alla fall testa. Rebecca. Okej. Okay. YOLO. Vi kör. Kommer tillbaka efter jag har gjort den. Så här blev liksom the finished product. Och jag tycker det ser helt okej ut. Jag tror inte jag kommer palla göra så här jättestor halloween-sminkning när vi ska göra den här grejen. Men någonting litet kan funka i alltid liksom. Det är skitsvårt att göra de här veins, eller vad det nu heter. Veins, tror jag det heter. Under ögonen. Ja, och jag ska ha vampyrtänder sen. Men jag åker inte sätta på det nu liksom. Man får tänka att då kommer det se lite bättre ut, förhoppningsvis. Ja, men nu ska jag ta av det här. Så ni kan köra, vi kan köra en liten take off my makeup with me. The Vampire Diaries edition. Och det jag börjar med då är att jag tar den här. Cleansing water. Den här ska removes makeup. Cleaners. Shorts, no rising. Rising. I don't know. Okej, tar den här. Okej, som ni ser nu så är det mycket rester kvar. Och då så brukar jag... Inte, jag måste bara tvätta händerna. Fan, jag är helt röd om händerna. Jag ser helt galen ut nu. Bam. Så, kolla på mina händer. Så här blir det om man delar med fejklubbad honning. Sen, vi tar lite body oil. Och en sån här bumbulstuss, kanske det kallas, by the way. Och så tar jag jäkligt mycket här måste jag undan håret. Så, och eftersom jag är så himla olig i mitt ansikte nu så brukar jag ta vatten, varmt vatten, alltså det ska vara varmt för att då kommer olja av. Och där är man också duschar också. Det kan jag efter. Jag har fixat det här. Men det var väl här för den här vloggen, hörni. Tack så jättemycket för att ni har kollat. Hoppas att ni tyckte att det var kul. Och det kommer naturligtvis fler vloggar. Men jag känner bara för att vlogga idag. Och jag kan vlogga imorgon också. När vi fixar och grejar inför vår lilla fest, eller vad man ska säga. Men tack för att ni tittade på videon. Hoppas att ni tyckte om den. Ge en tumme upp, prenumerera och slå på notisklockan. Nu kommer Bella hem. Men ja, det var allt för den här videon. Ha en jättebra fortsatt dag. Puss.